Hittills har vi gått igenom vad globala målen är och vikten av att skapa engagemang för dessa i hela verksamheten. I det här steget kommer vi gå igenom globala målen som affärsmöjlighet. Enligt Business and Sustainable Development Commission så öppnar globala målen upp 12 biljoner dollar i nya affärsmöjligheter inom de fyra ekonomiska system som kommissionen har studerat. Livsmedel och jordbruk, städer, energi och material och hälsa och välbefinnande. Dessa områden utgör cirka 60% av den reala världsekonomin och är absolut nödvändiga för att vi ska nå globala målen. Om vi dessutom uppnår full jämställdhet mellan könen så skulle detta kunna addera uppemot 12 biljoner dollar ytterligare till den globala ekonomin. Hållbarhet måste gå från att vara nisch till att bli standard. Och vi ser hur allt fler företag inser att hållbarhet och lönsamhet inte står i motsats till varandra utan går hand i hand. Globala målen bör ses som en verktygslåda som ni kan använda för att utveckla nya affärsmodeller, produkter och tjänster som bidrar till en långsiktig hållbar utveckling.